Är det skitigt på kanten? Nej, det här blev ju väldigt spontant här. Hallå, välkomna tillbaka. Ja, då var det äntligen dags. Som ni redan ser på videons titel så förstår ju ni var jag är på väg. Och ja, det är ju en favorit i repris. Det brukar vara uppskattat och den här gången tänkte jag ta med er också. Stationen kommer ni också känna igen och ja, det är spännande som vanligt. Det blir lite senare besiktning faktiskt den här gången än vad jag brukar göra. Jag brukar besikta mycket tidigare, men nu blir det vi är redan mitten av augusti ungefär. Och ja, på väg till besiktningen. Så följ med här nu så ska vi se hur det går. Jävligt spännande det här. Hallå. Det var de där klassiska bromsarna. Volvo. Ja, precis. Annars är det ingen Volvo. Du kunde fortsatt filma ju lite. Ja, det gör ingenting. Shit. Är det skitigt på kanten? Nej, det här blev ju väldigt spontant här. Så det blev, ja. Kan ta över den här. Ja, precis. Förlåt, jag glömde bälterna och kopplar. Men du kan få igång redan. Ja, vi ser hur mycket tid det går. Ja, det hoppas jag. Nej. Va? Nej. Inte i år heller. Inte i år heller. Nej, okay. Det gick illa som förra året. Ja, precis. Eller förra året. Men man ser ju ingen skillnad på det. Ja, det är klart. Förlåt, eller ja. 64-0-0. Ja, det är hur det är på ord, ser man. Han sätter in på honom direkt. Han har redan förelagt en sån här kvot. Det känner inte det igen. Nej. Sluta att stressa mig nu. Så nervös. Jag hann ju inte ens liksom, jag tänkte jag skulle gå på toa och kissa innan och sånt här. Ja, exakt. Det är det. Precis. Nej, precis. Ja. Nu är vi här igen i Färjestad som jag sa. Och som ni hör och ser så är de här två grabbarna väldigt trevliga. Det börjar ju bra i alla fall. Men den här stationen är ju känd för det. Precis. För bra personal överlag, så det vet vi ju. Usch. Det är som gäller att ligga på topp. Det ligger på topp, ja. Det var en generator där. Sluta lite. Ja, du har förberett lite där, säger jag. Stänkskyddet kommer att ta emot lite fram. Det brukar det göra. Ja, precis.
Nej, jag glömde ju sist. Ja, precis. Fläkten får man köra manuellt. Så börjar den skjuta över 100 grader. Men det är bara bra där. Ja, precis. Jag ser något som hände sist jag var här. Det var någonting på vägen. En sån sten. Jo. Så du hade tagit den med en vanlig bil, du vet. Jag trodde på riktigt att jag hade tappat någonting så högt det small. Du ser här. Helt jävla sjukt. Är det okej om jag går och smyger och tittar lite också? Jag ska försöka hålla mig bakom. Jag har sett det på ett år. Jag tänkte säga ja, precis. Knappt det. Ska jag säga det står för länge. Det är ju så tyvärr. Alltså det är det? Ja. Ja, det där går. Lika rostiga på din sida. Han får bli någon i alla fall. Jävla hus på han tycker. Sitta 2 år går bort alltså. Va? Det är 2 år sedan alltså jag var här och det känns som igår på något sätt. Vi fyller 10 år. Det är så. 10 år. Ja, det är... Jag kommer ihåg knappt när ni hade värme här innan det öppnade. Nej, precis. En kyla sitter kvar här nästan. Ja, det är det så. Det var kallt, ja. Ja. Ja, men precis. Vad är det de säger? Man ska jobba sig varm. Ja, jo, precis. Ja, vi har annat att göra så vi får ju inte så kanske. Så. Ja, visst kan det hända grejer fast att saker och ting står still. Ja, det är så. Så, ja, då får vi ta ner. Det skiter i. Nej, det har du faktiskt helt rätt i. Och jobbar man med det här så vet man ju absolut vilka bilar man inte ska köpa om vi säger så. Du sa ju det själv. Fransk svant. Ja, jo, det är klart. Men jag behöver inte vara det. Nej, du behöver inte vara det. Ja, det är sonen som är filmproducent eller? Ja, exakt. Sist var det flickan, nu är det sonen. Jaha, ja precis. Han var lite. Ja. Hon var uppdagen idag. Jaha. Det är så. Han har ju lite andra sysslor. Sen blev det här spontant som jag säger idag. Det var ju inte så. Så det blev... Ja, det verkar ju sitta kvar det mesta i alla fall. Ja, du förtjänar sidorna på öronen. Men den hjälpen när det small alltså. Det var helt bra. Alltså, du vet, det sjuka var att stenen åkte aldrig ut där. Utan jag sköt i vägen. Alltså, jag såg den liksom bara fara så var det ju retur. Som tur så hamnade han ju liksom inte. Alltså retur. Varje elpunkt var det. Det brukar gå bättre där. Ja, vi känslar ju där. Där står det. Ska jag vara skitjobben? Men kan jag få bara från den i den höjden? Vad vill du ha? Bara om jag står på lyft. Ja, är det okej? Ja. Då har du ungefär det går utan igenom det. Nej, det blir nog bra så. Ja. Det är så omständigt. Nu ska vi se här. Ja, tyvärr är din tid ute. Min tid är ute nu. Du kan gå ner igen. Nu är det färdigt. Ja, det blev inte som jag såg framför mig. Jag tänkte. Ja.
Nu hör man nog mig bättre. Vi hade inte micken på. Jaha, och då... Ja, glassen var ju redan slut. Den åt vi upp. Den åt vi upp, ja. Jag filmade faktiskt inte den här gången när vi åt glass. Det är ju tradition det med och göra. Men ja, glassen var slut nu och besiktningen är över också. Och det gick ju jävligt bra faktiskt den här gången med. Det var skönt att få det överstökat. Nu går han ju 2 år till och måste jag ändå tacka ännu en gång till Opus Bilprovning i Färjestad. Kanonstation måste jag bara säga. Riktigt bra killar och trevlig personal och på alla sätt. Och ta emot bilarna helt rätt som man ska göra när liksom det tar hand om både kunder och bilar och allting. Så tummen upp till er verkligen. Jättebra. Ja, i alla fall nu är den ju besiktad och färdig. Och skönt. Kan man ut och köra lite när man känner för det. Att du kommer köra i år eller? Ja, förmodligen inte. Kanske, ja, men vem vet. Det är ju bara augusti. Men vintern är ju snart. Ja. Här, så. För den här bilen är det vinter snart. För den här bilen är det vintern, ja precis. Ja, hörni. Hoppas ni gillar den här videon och kul att ja, kul att ni följde med, tänkte jag säga. Ja, det var länge sedan jag gjorde en video så jag vet ju knappt vad jag ska säga längre. Men vi får väl ta och avsluta det i alla fall. Hoppas ni gillar den och likea, dela som bara den. Och ni som inte prenumererar, gör det för vidare videos. Så syns vi igen på återseende.